شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ Shalom Guds församling. كما يتنيحكم Guds frid vare med er. أنا عاكم صلاح الدين مسحاونا سيم زبلت أقل ندبلت معلت دبل program حزنا متينا لنا. Det är Broder Saladin med Brodersen. Vi har kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافولو قال حمام زي جزء هيوت زبلي. Och dagens ord det är ett kropp som sjukdom inte kan regera över. ناي كريستيانات أكلات بحمام كجزاء فقد أملاخ يكونن. Det kristnas kropp att sjukdom ska regera över dem, det är inte möjligt. مخنياتو حمام نخجزءون سلطان يبلون. För att ens sjukdomen ska regera över det kroppen, den har inte den kraften. مصحف قدس رومي معرف شو مونته. I Romarbrevet kapitel 11. عسرت حدا. I Romarbrevet kapitel 8 vers 11. اتي ناي اتي نيسوس كموتات زتنسأ منفس أباخاتكم حديرو انت قليقنا اتن كريستوس يسوس كموتات زتنسأ نسو نتبوات سقاهم بتا أباخاتكم حديرو زولو منفس جيرو هياو كغوري. Det står, och om anden från honom som uppväckte Jesus från de döda bor i er, då ska han som uppväckte Kristus från de döda göra era dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i er. ريهم نقولتنا يسوس كريستوس مستقبلنا اتن كريستوس كموتات زتنسأ نحيل موت زس عرر عبي من أملاق سقمت منفس أملاق نسيو أبانا حديرو. Så den Jesus Kristus som vi trodde på när vi tog emot honom, den anden som uppväckte honom från de döda och satte honom på Guds högra sida, den anden bor i oss. إذا منفس إذا أباهم حديرون تليس ندموات سقاهم سبتا أباهم زولو منفس هياو كغوريلو. Och det står, om den här anden bor i er så kommer det göra era dödliga kroppar levande. سلازي أكلاتنا هياونت كبلت أولي قباي. Så vår kropp förtjänar att det levande ska synas vid den. مالت هيوت أب أكلاتنا خجزء فقد أبلاخ. Så att liv ska regera över våra kroppar, vår kropp, det är Guds vilja. حمام نيموتيو. Sjukdom är att det är från döden. تعنا ناي هيوتيو. Hälsa tillhör livet. سلازي أكلاتنا بمولوكوتا وتعنا خمال ناس فقد أبلاخ. Så att vår kropp ska levas i ett bästa hälsa, det är Guds vilja. أكلاتنا محضر هيوتيو. Vår kropp är den levande andens bo. أكلاتنا محضر منفس قدسيو. Och vår kropp det är en plats för den heliga ande. أكلاتنا محضر كبريو. Vår kropp är den härligheten, den mäktiga Gudens boplats. سلازي كابلوس نجر دوت أزبل نجر أب أكلاتنا بوتا خحس فقد أملاخ يكونن. Så allt som kommer utifrån från döden, allt som inte är från ljuset, att det ska komma i vår kropp, det är inte Guds vilja. بقى بلوت زي كونه نجر صبو زي كونه نجر كم فقد أملاخ زي كونه نجر أب أكلاتنا خجز أي فقدوني. Så allt som inte är nyttigt, allt som inte är gott och allt som inte är ljus, att det ska regera i vår kropp, det är inte Guds vilja. مخنياتو كابسلت أن تسلمات وطينا هنا. För att vi har kommit ut från mörkrets välde. تسلمات قبل علينا سلطان يبلون. Mörkret har inte makt över våra liv. حمام قبل علينا سلطان يبلون. Sjukdom har inte makt över våra liv. سلز بزحات كريستيانا شجرنا بستفال علينا حمام من قدس لذا حلفنا كنا حمام كم نخل جيرنا إنا نحسن. Så många av oss förståelse i den kristna världen vi har fått, eftersom vi har blivit sjuka i vår vandring så accepterar vi den tanken. No بحمام سلذا حلفنا تخكري مالت هيكونن. Bara för att vi har gått igenom sjukdom, det behöver inte betyda att det är rätt. كي حمام كابتعنا من باركم دكال كن أمنا لنا. Vi behöver lita på och tro att man kan leva ett liv utan att bli sjuk. ነገር ግን ኣብዚ ደረጃ ንኽንመላለስ ወላ እንዳሓመምና ወላ እንዳተሰምዐና ኖ ሕማም ኣባይ ገዝእን ዝብል ኣእምሮን ርድኢትን ክህልወና ኣለዎ. Men för att komma till den här nivån och leva det här sättet, så även när sjukdom eller smärta finns i våra liv behöver vi säga nej, sjukdom kan inte regera i mitt liv. ሽዑ እምነትና ናብቲ ንሓስቦ ዘለና ደረጃ ሓፍ ክብል እዩ። Och då börjar vår tro öka till den nivå vi börjar bekänna ut. ሽዑ በቲ ኣባና ሓዲሩ ዘሎ መንፈስ ኣብ ኣካላትና ህይወት ክገዝእ ክጅምር እዩ። Och då kommer den ande som bor i oss börja regera över våra liv så att liv börjar härska över våra kroppar. ሕማም ጭንቀት ንኣካላትኩም ክገዝኦ ክመልኮ ከሰቂዮ ኣይፍቀዱን እዩ። Så att sjukdom, ångest, depression, att det ska kunna regera över din kropp, det är inte tillåtet. ኣብ ዝተፈላለየ ቃንዛ ዘለኹም ሰባት Så ni som befinner er i olika smärtor, بأمنة نزقال مساي تزاربو كابتا ساعة زيان دحر
حمام دبلا خب أكلاتكم سبري Så bekänn det här efter mig så kommer alltid sjukdomar brytas från era liv. شعو مسكرنا صحفنا Och sen skriv till oss vid era vittnesbörd. أبتدى حمامكم سفرائتكم كبار Så lägg er hand där ni har smärta. بإيسوس سمبول Säg i Jesu namn. إذا أكلات زي Det här kropp محضر منفس قدوسيو är den heliga andes tempel. محضر هيوتيو Det här är en plats för den levande. بت أبزا أكالي زلو منفس قدوس Med det anden som finns i min kropp, نأكلاتي över min kropp. بشم يسوس I Jesu namn. هيوت يحلفو الله Jag överför liv. In Jesus name I Jesu namn. كابزا ساعة زيئة Från den här stunden, حمام زبال allt sjukdom أب أكلاتي över min kropp, أي تسرعني خا det har inte noll funktion. ينتسقى كاللخو Jag ser bort det. In Jesus name I Jesu namn. ملؤ فوسي Fullständigt أب helande أكلاتي över min kropp كونه är fullbordat. كونه Det har skett. كابزا ساعة Från den här stunden, بكريستوس genom Jesus, أنا jag فوسي är helad. أملاخي Min Gud, سلز فوسكاني för att du har helat mig. نزي نجر دقيمة سلزيريو För att jag inte kommer få se det här يمسكنا återigen. كانو Jag tackar dig. آمين Amen. حج غيركم وديت فولتو كبار Så det ni inte kunde göra tidigare, gör det. You will see the result Så ni kommer få se resultat. نسكم بنصاتهم Ni är värdefulla. شالوم Guds frid.